Jag är privilegierad som får lov att njuta av det här. Stranden är omväxlande varje dag beroende på vind och väder. Ibland är det mjukt och ibland är det lite fastare. Det är omväxlande, men det är bra för hästen. Han trivs där, han vet vad han ska göra och han gör det med glädje. Han betyder ju väldigt mycket för att han är min terapihäst, både fysiskt och mentalt. Och vi är väldigt goda vänner. Och jag tycker att vi förstår varandra ganska väl. Sen gör ju jag bara en del av jobbet. Jag rider honom och skor honom och jag transporterar honom och så vidare. Men matmor är ju Anki. Det är hon som ser till så att han trivs. Och att han har sin stora fina hage och springer omkring från morgon till kväll. Och då behöver han ju heller inte så mycket träning. Han tar i själv vad han tycker att han ska ha. Man måste ju syssla med något. Och meningsfullt. Om man vill ha det både för kropp och själ. Han är den som svarar för den biten för mig på ett väldigt trivsamt sätt. Jag har en jämnårig kamrat i Danmark som rider. Så kom han till danska derby då och så frågade han, du Lennart, rider du själv fortfarande? Ja, sa han. Ja, sa han, det gör jag med. Fortsätt med det för alla mina gamla kompisar som slutar rida, de dör inom ett år. De har ju ridit sedan barnsben. Och ett tag efter jag hade gått långa kursen på Strömsholm så red jag fälttävlan, så jag var nordisk mästare i fälttävlan 67. Men det tyckte jag väl också att det tar flera år att komma fram till att den där hästen man håller på med, den räcker inte till. Men en galopphäst får du kvitt och ganska kvickt. Och så är man tävlingsinriktad och vill man inte bara sitta och mala år ut och år in, utan då var det här bra. När jag köpte honom så var han egentligen en bronsnisse som hade varit segerlös i 1,5 år. De första 2 starterna jag gjorde här i Skandinavien, då kom han ut på blöta dörrträckbanor. Och han hoppade omkring som Kalle Anka, så jag tänkte, vad 17 är nu detta? Och då blev jag klart lite orolig. Men tredje starten gjorde han i Göteborg på gräset. Då var det ju en helt annan häst. Då vann han överlägset med spetsade öron. Även jag hade ingen glädje av det, men han gav 25-30 gånger pengarna. Det var vändpunkten. Så begrep jag att det ska inte vara för mycket dörrträck. Alltså att prestera på den nivån med över 90 kilo i formtal. Det är han nog helt ensam om. Han är ensam om det i Skandinavien. Och det har nog aldrig varit någon som har haft så högt formtal vid den åldern. Och jag tror han är ganska unik också i ett internationellt perspektiv. Men en anledning är att jag prövar att han ska gå på glädje hela tiden. Han blir aldrig formtoppad. Och jag vill helst att han ska gå med full fart över mål så att han med glädje ser fram emot nästa löpning och inte starta honom mera än att han själv tycker det är skoj. Och jag försöker inte spritsa upp honom till någon speciell löpning. Vilket man kanske måste göra i större stallar där de har en snabbare generationsväxling. Och de vill ha in nya unghästar. Men jag vill ha honom som unghäst så länge som möjligt.